Nu är vi hemma här hos dig, David, på Ombergs ekogård. Mm. Och här skördar du en gröda som inte är så vanlig att odla i Sverige. Nej, jag känner inte till någon som odlar den faktiskt. Och, det här är ju jakonrot och kommer från Peru också från början. Och den är då släkt med jordärtskockan. Så den är ganska lik den, och även solrosen då. Så den är väldigt lik den i växtsättet. Och här har vi en liten blomma med. Den blir alltså 2,5 meter hög som ni ser här, själva växten. Och blomman ser ju ganska så anonym ut, men den är väldigt vacker. Och sen har vi då jättestora knölar här under som vi ska ta en titt på. Och det är nog, ja, en av de första gångerna i Sverige som de här skördats. Och de verkar trivas jättebra här. I alla fall här vid Omberg. Som det syns, de blir ju jättehöga och stora och fina. Och sen även rötterna blir ju gigantiska. Så att förhoppningsvis kan vi få mer odlingar av det här i framtiden. Jag tycker det är jättekul att odla gamla kultursorter som är svenska, men även då hitta sorter som växer andra ställen på andra platser på jorden där det är kallt. Och i Peru är det ju ganska kallt ibland. Hur äter man den här grödan i Peru, eller hur har ni testat att äta den? Du kan använda den precis som du använder potatis eller en jordärtskocka på det sättet. Så att du kan äta den rå med, liksom man skivar den ganska tunt så där. Och sen även då ugnsgratinerad eller så, eller en soppa kan man göra jättegott. Påminner rätt mycket om jordärtskockan i smaken, men lite annorlunda toner kanske, av lite rosig smak så där också. Ska vi skörda den? Det kan vi göra. Oj. Ja. Och då är det här man äter sen, och sen så sparar man de här knölarna till utsäde sen efter det. Så de här knölarna påminner rätt mycket om jordärtskockar, de här små här. Och de kan man dela i flera bitar sen när man till utsäde. Så man kan ta varje knöl i minst 3 bitar. Och sen är de här som man äter sen. Påminner kanske lite om sötpotatis i formen. Och varför man äter de här, eller alltså precis som med jordärtskockan, så har de ju då inulin då, den här kolhydraten som är då som inte kroppen kan inte bryta ner den. Men den är faktiskt så att de goda tarmbakterierna i kroppen älskar den. Så att den kallas för prebiotika här, så att den är bra för de goda bakterierna. Så det är också en bra anledning för varför man ska äta den. Och även i Sydamerika så är det så att de gör en sirap utav den här som de ger till diabetiker. Som då den tydligen har visat sig reglera blodsockret. Så det är bra. Jag antar att du satte de här i våras i jorden. Ja, man kan sätta dem i stort sett när frosten har släppt. Kärlen har gått ur backen, så kan man sätta ner den i marken. Då. Så att, det beror på vart du bor någonstans i landet. Men jag misstänker att man kan odla den i stora delar av landet. På samma sätt som på alla ställen där du kan odla jordärtskocka, misstänker jag att du kan odla det här. Men jag visste inte, jag bara chansade. Det är jättesvårt att få tag i utsäde. Jag köpte från Spanien, tror jag. Ja, det finns ingen i Sverige som hade den här till utsäde, vad jag vet. Men, och sen så är det precis som med jordärtskockan, man får skörda sent på säsongen. Misstänker att nu skördar vi här i slutet av oktober. Jag skulle misstänka att kanske december till och med är ännu bättre. Men det återstår att se. Jag tror de här knölarna kan bli ännu större. Så vi kan prova att skära upp den här och se hur de ser ut inuti. Och den här skörde jag där faktiskt för några veckor sedan. Den har ju fått en liten så här rödaktig ton också. Och så här ser den ut inuti. Vitt kött. Vi kan prova även att ta åt andra hållet. Så där. Vi provar smaka då, ser du? Perfekt, gärna det. Varsågod. Tack. Väldigt fin, behaglig smak. Fruktig, knaprig. Lite blommig smak så där. Och jag tycker jag känner av lite tallkåda också faktiskt i. Lite sånt. Svårt att beskriva, men väldigt smakligt tillsammans. Jag tror att det passar väldigt bra med vitlök. Jag har inte provat det än. Men det känns som att det borde göra